Så, då tar vi och välkomnar folk till Svenska Spela LOL. Ska man vara med på tuben igen? Ja, jag tänkte det. Jag tänkte köra lite grann som Malphite. Bra då. Med Bregg som... ingen aning om vem det är, men han kommer köra en djungelvård. Karamir kör Kartus. Octagon kör... vad heter den gubben nu igen då? Jarvan. Och Jarvan den fjärde. Ja, precis. Den fjärde. Melvin. Och Ragnokos som Mordekaiser. Ragnokos har jag spelat med förut i alla fall, men han är inte med på Skype. Yes. Så det är, jag äter riskaka. Jag äter pannkaka. Yes, yes, play me like a drum. It's Betty now. You're close on black. Isn't Betty a woman's name? Oj. Fail. Det är rart i mitten. Ja, vad härligt, då har man bara casters på sidorna. Mm, jag kommer bli minion denied så vi skriker om det. Is everyone accounted for? Yes, jag har Graggas och... Not my fucking fault, this fucking weapon is fucking fucked up. Yes. Nu kommer jag inte att slåss där, Carl, så ska jag göra processen kort med dig. Graggas här uppe, tror du vi står med min muskel? Gorg. Ja, det var precis så det räckte. Säg något, Johnny. Ja, speak. Vad ska jag säga? Ja, någonting, bara du får tyst på micken. Ja, din mic är på autokorrekt. Ja. Han gör i alla fall så att du ibland så att du tar upp allting i bakgrunden som hörs där hemma hos dig. Ja, det är väl en gäng med ungar då, misstänker jag. Nähä. Yes. Vilka jävla fegisar. Kom ut och slåss. Oh, sån här då. Han är saknad, nu drog jag Karl hem. Hjälp och jucka. Men sug av mig. Men varför slog han inte igen då? Det är att man knallar därifrån så fint så.
habe ein Ulti. Samma här. Ja, det var synd att du inte hade den för en liten, liten sekund sen. Sticker hon inte hem nu så ska du snart få använda en ulti. Nu är det en groggas här. Nu har hon 218 HP. Blås ultin. Nej, det är ju klart att det inte räckte. Som det är jävla. Ohohoho. Nu är det hon död i alla fall. Den kaxig visor uppe som trodde han kunde ta med. Slutade med att jag hade en hand i stället. Ja, Grogas kom ner och hoppade på mig. Så då spöade jag nästan piraten om jag fick slut med mana. Katarina ska få där. Vad jag får min level 6 en jävla gång. Jag har som tur här. Piraten lite överdrygt fort här. Och så kommer Groggas igen. Har du någon koll där uppe? Jag var hemma och poppa. Det är ingen ursäkt. Jo, tycker jag. Nu jävlar har jag min ulti. Jycken som stod på lur, han åkte hemma. Ja, han är hemma och hoppar, så då gör du inget. Ja, men han stod i busken här och typ precis bredvid mig och tänkte, ja, då försöker jag locka till med dem då. Har du din ulti på gång, Ola? Mm.
Tack för det, Ola. Jo. Nu är ulten redo. Men det går riktigt jävla förtjusande. Enemy double kill. Hon överlevde ändå. Ja, man är lite ovan med. På tur så. Noll tre ett var förtjusande fint igår. Saknar både Rice och Graggas upp här. Där kom Graggas. Och där kom Rice. Ät han, Bobbet. Han har inte fast på det. Graggas på väg ner nu. Kommer en hel trave med Thunderkant. Tyvärr inte mana riktigt för att ge mig in i något dumt här. Pirre på väg upp. Piraten var på väg upp här, men han såg, jag har inte sett han där uppe än, så kan lika gärna vara på väg ner igen. Äntligen gick det som jag hade tänkt. Mana torsk. Dabu, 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 dabu. Ja, ja. Ser ut som stenen. Har hållit igång. Fått bekymmer. Nice. Fick med sig henne för det då. Tyvärr att piraten fick sig i sig min killing spree bara. Ja, vad ska jag göra? Ska jag teleportera med dit? Nej, men vi har ju folk med oss här som inte är med på chatten. Nej, nej, men piraten pingar han på nu. Nej, jag pingar på tornet. Ja, vilket frågetecken om det. Vart tog den smutskiga, skäggiga piraten vägen? Och nu är steg två bulten. Nu blir det lite mer åka av. Kuktorn. Tack för det. Nu kommer Graggas. Kom den groggtorn då? Jaha, här kommer en till. Har du din ulti klarad då? Japp. Jag har min bara ressa om 13 sekunder. Om någon kommer att anfalla och så smäll på Graggas så kör jag min ulti på honom sen också. Men nu kommer den fint smälla runt nere så nu är det bara att åka. Nu tar vi de här minionsarna sen åt. Då kör vi då.
Då nej. Sticker hunden. Jaha. Det är praktiskt. Ja, vi fick en i alla fall. Ja, jag hade kunnat hitta allihop. Riktigt så bra det där kanske, men ja, något sämre då. Några dog här och några dog där. Bottentornet tycker jag ser ut att behöva räddas lite. Stå in där du. det hjälpte bra. Jag kallar det för ett sikte. Och se om Jycken vågar göra ett engagemang den här gången då. Du, hon ska ingenstans. Jo, vad kallar jag då? Gå och hem med dig, Jonny. Ja. Vi lastar på oss. Jag hade fått bekymmer. Ja. Duktig Jycke. Ja, han är förtjusande. Ja, hade Jycken hoppat på den du hoppar på, det hade du blivit. Jag rensar ner det jag då. Kan du pusha mitt? Ja, fick i alla fall en triple kill. Efter att jag har gjort grovarbete. Ja. Jaha, då var det klart. Ja. Det är folk som händer alldeles för fort nu. Du såg väl vändningen igår, Ola? Jo. Victory!
Vi äglar dem så det var inte sant. De hade bara själva basen.